Vem mördade Ulrika Åkesson? Leif rekonstruerar lägenheten där hon hittades. Det är alltså inte speciellt stökigt och det finns ingenting som tyder på att här skulle ha hänt någonting våldsamt. Datorn fick vi in hit och den gjorde vi en teknisk undersökning av. Kriminalteknikerna får upp ett viktigt spår i utredningen om försvunna Maria. Det som var intressant var att hon verkade ha varit aktiv på en dejtingsida och chattat en hel del med en mängd olika personer. Och den här mannen är grönklädd, militära kläder och bär ett gevärsliknande vapen i händerna. De glömmer aldrig mötet med massmördaren Mattias Flink i Falun för 19 år sedan. Vi sa ingenting, tror jag. Vi bara gled ut ur bilen. Och hjärtligt välkomna till veckans brott. Vi har aldrig fått så mycket reaktioner och teorier som efter förra veckans program om kostölden i Sörmland. Leif, hur förklarar du det? Ja, jag vet inte. Jag tror det ligger i folkdjupet. Dels är det ett väldigt spännande fall. Det är ett av de mest intressanta fallen som jag har träffat på under ett, ja, nästan ett halvsekel av yrkesverksamhet. Det är det ena. Sen tror jag att det ligger djupt hos folk. Det de röda stugornas folk, någon slags änglagårdseffekt kanske. Alltså, ja, det är ett fantastiskt ärende. Det är ett mysterium. 69 kor är försvunna. Men du, Leif, du har fått mothugg av polisen efter förra veckans program. Ja, men det kan jag leva med. För det är dels inte första gången och just den här gången så har jag inte ens någon anledning att börja ändra på det jag har sagt. Nej, du ska få utveckla det där senare i programmet. Ja, det ska jag göra. Så då har de lite att se fram emot. Mordet på Marina Johansson i Spekeröd 2010 har vi tagit upp många gånger här i programmet. Och för några dagar sedan så meddelade åklagaren att han nu är redo att driva det här fallet för att få till en resning. Marina, hon försvann spårlöst från sin bostad. Sambon misstänktes, men bevis saknades. Och dessutom så missade kriminalteknikerna 2 liter blod i sängen och ett kulhål i väggen som hittades först då nya hyresgäster flyttade in ett halvår senare. Då åtalades sambon, men han friades i både tingsrätten och hovrätten och ett tungt vägande skäl var att Marinas kropp fortfarande saknades. Men så i april förra året så lyckades frivilligorganisationen Missing People hitta henne i ett skogsområde inte långt från hemmet. Och nu anser alltså åklagaren att det finns tillräckliga skäl för att begära resning i fallet. Leif, vad har åklagaren för nya bevis då? Ja, det måste jag ha mig själv. Jag vet inte, för jag är pensionär. Jag får inte ens fråga längre. Men gissningsvis då, så har det att göra med de omständigheter som framkommer i samband med att hon hittas. För det första kan man ju stryka varje tvekan om att hon inte är död. För nu har man hittat kroppen eller delar av kroppen. Mm. Det andra är ju att hon är förpackad. Va? Mm. Att där brukar man ofta hitta spår faktiskt på förpackningen. Problemet med dem kan vara att det inte står någon sån här, de är inte datummärkta, om jag säger så. Så att, och i och med att de bor på samma ställe då, så kommer han naturligtvis att hävda att de har uppkommit tidigare. Och så där. Men det ska bli intressant att se. Jag tror att det ligger någonstans där. Alltså. Måste åklagaren ha teknisk bevisning som binder sambon till brottet för att få till en resning? Nej, det måste han inte. Och vi har ett fall ganska sent. Det gäller ett dubbelmord på Hushallar. Och där får man resning till men för den tilltalade som då alltså är friad och lagar kraft från en dom så fort man hittar offrens kroppar. Och han kommer sen att dömas också. Så att jag tror utsikterna här är ganska goda faktiskt. Så det viktigaste är att man just har hittat Marinas kropp? Ja, för då kan man ju stryka det stora frågetecknet. Och sen att man helst har hittat någonting då som... Det vore ju perfekt exempelvis om du hittar hans tumme i hennes blod i den här förpackningen. För då är det klart för transport till kriminalvården, ja. Mm. Riksåklagaren tittar på det här nu och i slutändan är det alltså högsta domstolen som bestämmer om det blir en resning. Och om riksåklagaren begär så är det då en betydligt väsentligt högre chans än om någon annan
begärde. Va? Mm. Det, ja. Ibland händer det att anhöriga och så där, driver sådana där ärenden. Vi får se då, hur det går. Ja, vi får se. Mm. Nu till ett olöst mord som har förbryllat polisen i mer än 10 år. På morgonen den 27 juli 2001 hittades Ulrika Åkesson död i sin lägenhet i centrala Helsingborg. Och Leif, han har provat en lite annorlunda metod för att sätta sig in i det här fallet. Nu är det en arrangerad plats, men jag säger så här att om man håller på med sånt här så är det naturligtvis en stor fördel om man kan just få sätta sig på den riktiga brottsplatsen och liksom känna av den. Va? Fundera på vad är det som kan tänkas ha utspelats här med tanke på hur det ser ut och med tanke på de förutsättningar som rummet ger. Va? Ulrika arbetar i en klädesbutik i Helsingborg. Det är helt enkelt så att hon kommer inte till jobb. Så man tar kontakt med hennes föräldrar, hennes mamma. Och mamman blir då orolig. Och tar då nycklarna som hon har till Ulrikas lägenhet och åker hem där. Och går in i lägenheten. Och hittar helt enkelt Ulrika död i sovrummet i hennes säng. Och då blir hon naturligtvis chockad och kallar på hennes man som även kommer dit. Och även Ulrikas syster. Polis kallas till platsen. Och sen så kommer det även folk från sjukvården medförande en läkare. Den slutsats som han kommer till är ju att det här finns ingenting som tydligt talar för att det har skett ett brott. Va? Kroppen skickas ju ändå för rättsmedicins undersökning och det borde säkerligen på att det var en ung kvinna. Ulrika var 28 år och så. Men obducenten, han slår ju larm med detsamma och tittar på kroppen. Ju. Men det blir uppenbart att hon är bragt om livet. Man kan konstatera det genom bland annat hon har skador, kvävningsskador helt enkelt i ögon och så. De har väldigt karaktäristiskt utseende. Det små blodkärl här bakom ögonlocken och runt ögonen som sprängs när man kväver någon. Men det missar man. Och vad får det för konsekvenser? Jo, det är ju en väldig massa folk då som under några dagar har tillträde till den där lägenheten och befinner sig i den för att städa upp och sådär. Hon ligger naken i sängen. Och det är alltså inte speciellt stökigt och det finns ingenting som tyder på att här skulle ha hänt någonting våldsamt. Va? Största frågetecknet som ännu inte är utredd, det är ju hur gärningsmannen kom in i lägenheten. Det är ju så att när mamman kommer dit så öppnar hon med sina lägenhetsnycklar. Hennes spontana reaktion är att hon öppnar dörren. Men när hon sedan är tillfrågad, det känns ju naturligt eftersom hon kommer naturligtvis i chock sedan, så kan hon inte komma ihåg om det var låst eller hon kan ha låst den och låst upp den igen. Så den frågan har det ju lagts ner otroligt mycket jobb på. Alltså där var ju portlås, men det är också känt att den vid vissa tillfällen så gick inte porten riktigt igen. Den enklaste möjligheten är ju att den som bor här innanför och som ju är hemma, Ulrika, att hon kommer att öppna beroende på att det är någon som står där som hon känner igen och kan tänka sig att släppa in eller att hon har bestämt möte med någon. En annan är ju att den som kommer har nycklar och den tredje då att dörren står olåst. Alla är Ulrikas umgänge som är kända av oss eller hennes närmaste är hörda.
Ulrika levde i ett förhållande som var tämligen nytt. Och den hon levde med i det förhållandet, han var med sin mindreåriga son på ett läger uppe i Bolmsö, 15-16 mil från Helsingborg, den här natten när det skedde. Men han har aldrig varit misstänkt i ärendet. Förutsatt att de som gärningsmannen och offret har känt varandra, alla de där motvärnssignalerna och slagsmålsindikatorerna, att de inte finns där, beroende på att plötsligt bara så händer någonting som inte offret har förväntat sig, nämligen att gärningsmannen exempelvis lägger en kudde över ansiktet på en och klämmer till. Det man kan säga är ju, som ändå på något sätt skulle vara hoppfullt för utredningen, är att det är indikationer i lägenheten att det kan vara en man som inte är känd i utredningen och som inte är känd i Ulrikas umgängeskrets. En annan sak som man ju i brist på bättre då börjar fundera över, det är ju motiv. Den här personen som kommer in där, jag antar att det är en för offret obekant människa som är där för att stjäla. Det finns ju ingenting som indikerar sånt, för det saknas ju ingenting av värde. Det sannolika är ju då att det är ett sexuellt motiv som har fört gärningsmannen till offret. Och det kan ju vara en överenskommelse mellan dem. Och att det sen har gått överstyr helt enkelt. Det är väl ungefär där man hamnar. Och när sånt händer, då kan vi stryka den där biten med okända gärningsmän. Det är svårt att överrumpla någon på det här viset och ändå lyckas kväva den personen utan att det blir en helt annan spårbild. Så att det här har nog haft en frivillig inledning. Det är lite Lars von Trier över din rekonstruktion här. Och du talar om att det kan vara viktigt att fundera i en så autentisk miljö som möjligt. Varför är det så bra? Alltså, vi har en rumsmiljö som påverkar ju folks beteende. Va? Ja. Det är något helt annat att sitta hemma framför tvn i vardagsrummet mot att gå omkring i blåhallen. Va? För rummet ger olika förutsättningar för ditt beteende. Och sen har vi det här med vänsligt beteende och två ben och två armar och så vidare, va? Så att det är en gammal klassiker här bland såna här profilerare eller kriminalister som håller på med sånt här, att de vill sitta i miljön och så börjar de då fundera på vad var det som hände här inne. Mm. Försöker spela filmen baklänges så att säga. Otto Wendel, den här stora svenska legendariska kriminaltekniken, han var ju en stor vän av det. Han brukar ju liksom, när han var klar med sin inledande undersökning, då boade han in sig på brottsplatsen. Så satt han där i timmar i en stol och försökte räkna ut vad som hade hänt utifrån den spårbild som han hade säkrat. Funkar det då? Ja, ibland så får du liksom... Det är nästan så att du tror att du är synsk, va? Det har hänt mig några gånger faktiskt. Och varje gång det har hänt så har jag haft rätt. Asså? Ja, och det kan vara de mest märkliga ting som du plötsligt... Ja. Då trillar de ner så här. Så det är lite hokus pokus ändå, det där med spaningsarbete? Det är inte hokus pokus. Men det är en teknik som jag rekommenderar. Mm. Förutsatt att man har ögon att se med och huvud att tänka med. Annars kan man ju släppa det. Mm. Men det är inte så vanligt bland tekniker. För de är väldigt så där... Ja, de är spårbundna på något sätt. Va? Mm. Just den där biten. Jag har ju träffat sådana tekniker också, va, som är jävligt intresserade av att ta reda på hur kan det komma sig att den bloddroppen hamnade just där, va? Mm. Hur kommer det sig att fingrarna sitter så? Hur kommer det sig att det här slagmärket har den vinkeln och sånt där? Och de är ju ofta de bästa, alltså. Nu har det här fallet hamnat i startpermen. Det var något som du och din grupp föreslog. Ja, just det. Det är alltså när man ska göra omstart på ett ärende som Åkesson-utredningen i inledande skedde, den har säkert resulterat i 10 000 sidor, va? Ja. Då är det väldigt praktiskt om man har en startpärm där man har så att säga en sammanfattning av ärendet så att man snabbt kan sätta sig in i det. Mm. Och det är många som har haft det långt innan vi gjorde det till ett förslag, men vi vill ju ha både loggar över utredningar som förs löpande och sen vill vi ha de här startpärmarna för det fallet att man skulle
utredningen skulle stanna upp och läggas ner, så att när man kommer tillbaka sen så ska man ha någonstans att börja. Mm. Det spar tid. Vad krävs då för att man ska kunna lösa det här mordet? Ja, jag skulle tro att i det här fallet så krävs det att någon hör av sig. Som jag tror nämligen att det här är sånt här fall där det finns folk som vet vem som har gjort. Jag tror det. Mm. Men inte jag är gärningsmannen naturligtvis, va? Men det finns folk i gärningsmannens närhet som vet vad som har gjort. Så om du som tittar vet någonting, hört något eller sett något som kan hjälpa polisen att lösa mordet på Ulrika Åkesson i Helsingborg, kontakta då oss. Adressen finns på vår hemsida. Och nu till en händelse som har fått stor internationell uppmärksamhet. Ett mordförsök i direktsänd tv. Och det är den bulgariska partiledaren Ahmet Dogan som utsätts för ett attentat här under en partikongress i Sofia. Vi ser gärningsmannen, han är 25 års åldern, han riktar en pistol mot honom. Och vad är det som händer sen, Leif? Ja, sen så ger de ju sig på honom när han är avväpnad. Ja. Och men jag tänker här med pistolen. Ja, den klickar ju. Va? Och jag kan tänka mig att det är så enkelt. För det första så är det ingen riktig pistol utan en startpistol. Så man kan skjuta signalskott och sånt där. Någon gaspistol? Ja, ja, ungefär så. Lösa skott, signalpatroner och sånt där. Va? Är skotten dödliga? Ja, det ska vara att du trycker mot ögat då, så att den här krutstrålen får den effekten. Men i det här fallet, om man nu hade fått tryckt av den på, som det ser ut mot sidan av huvudet, så hade han väl inte mått så där bra, men han hade ju inte dött av det. Det har jag svårt att tro. Men, men vet du, för att det som händer sen, det är som sagt intressant. Och vi ska titta här. Det här är något som få tv-stationer har visat. Mm. Ja, det är säkerhetsvakter, det är partikamrater, till och med en äldre herre där med käpp. Ja, nej, inte käppa, paraply var det, tror jag. Ja, precis. Ja, som ger sig på gärningsmannen. Ja, det var ju skönt att de inte slog ihjäl honom. Ja, det här är väl helt emot regelboken? Ja, det är klart att det är. Och det borde ju säkerhetsvakter, men om jag nu har bedömt dem som typer rätt så är ju de som slår honom mest, va? Ja. Och de är väl frustrerade över att de har skött sitt jobb så illa, för det ska ju inte få gå till så här. Men, man ska skydda gärningsmannen. Nej, ja, det ska du göra. Ja. Men det ska inte vara så enkelt att kliva upp på ett podium och trycka en pistol mot en sån här person. Nej. Så, och de är förbannade naturligtvis. Och sen försöker de ta igen det på honom, och i värsta fall hade de kunnat ha slagit ihjäl honom. Och detta är ungefär 100% oprofessionellt. Mm. För att det gäller nu att skydda honom så att du kan utreda vad är det här för någonting. Men har du några exempel då på där man faktiskt har haft ihjäl? Ja, äldre exempel har vi. Det var någon sån här jugoslavisk kung som blev mördad på 30-talet. Ja. Jag tror man hög huvud av honom med ridande polis, hög huvud av honom med sablar. Han hade redan dött, alltså kungen då. Och då ger man sig på attentatsmannen då? Ja. Då ger man sig på honom och tar koll på honom. Kennedys mördare är kanske det mest kända exemplet om, låt vara att han är ifrågasatt, va? Mm. Harvey Oswald, som då ska föras från finkan i polishuset och skjuts i polishusets källare av en person som inte har där att göra egentligen. Mm. En nattklubbsägare som heter Jack Ruby. Och det har ju bidragit till en kolossalt omfattande ryktespridning om att liksom den här första då som skjuts, Harvey Oswald, att han var någon slags syndabock och nu ville man röja honom i vägen och sådär. Och Harvey Oswald skulle man ju velat förhöra och haft det i en rättegång. Det är klart, det fattas bara. Det hade väl varit men alldeles... Det här attentatet mot Ronald Reagan då på 80-talet? Ja, men där skyddar man gärningsmannen. Ja. Så fort man är klar över vad som har hänt och får in offret i bilen. Det var bra när att Reagan dog, ska du veta. Han är skjuten genom lungan. Nu hade han ett ganska finkalibrigt vapen, den här hinkligheten har jag för mig. Då bildar man en ring runt just det. Nu har man gjort vad man kan för Reagan. Han är på väg till sjukhus.
Och sedan har man då den här, så ska man se till att han är på väg till finkan så att man kan börja höra honom. Han hade ju också en utomordentligt märklig motivbild då. Mm. Med någon slags kärlek till Jodie Foster och sådana saker. Han ville bli någon så att hon skulle lägga märke till honom. Men med det här sagt då, hur unikt är det som hände i Sofia? Jag tror inte vi kan säga att det kommer inte att hända igen, för det tror jag. Men jag skulle bli svårt förvånad om våra svenska skyddsvakter ägnas åt något sånt här. Alltså. Mm. Det skulle jag bli. Utan de, så fort de har säkrat objektet så skulle de nog så att säga säkra attentatsmannen eller gärningsmannen på samma sätt. Mm. Ja, nu är det dags för andra delen i vår serie om kriminalteknikernas arbete. Och de har ju hittat mystiska blodspår på en toalett i en industrifastighet. De har inte hittat någon kropp, men utredningen går framåt. Vad har du där? Det här är i bästa fall en lista med postadresser kopplade till IP-nummer. Mm. Var har du fått det ifrån? De har jag fått via spårat chattsamtal från en datingsida. Så det här har jag fått ifrån via administratören av sidan och sen internetoperatören. Det har hänt lite grann sen vi såg sist. Ja, det kan man säga. I måndags här så fick vi en anmälan om en kvinna, Maria. Hon är 43 år. Och man saknar henne på hennes arbetsplats. Och det är ju den arbetsplatsen där vi var och hittade blod på en toalett och i ett fikarum. Mm-hmm. Vad gjorde ni då? Det upprättades en anmälan om att hon var försvunnen. Så att polisen var hemma i hennes bostad för att se om hon var där eller om det hade hänt henne någonting där. Och man hittade ingenting, inga spår efter det. Och det man gjorde var att man tog hennes dator i beslag. Och hennes tandborste och faktiskt en blodig tampong. Vi kan med hjälp av SQL då få DNA ifrån det här. Och om det nu har hänt Maria någonting, om man kanske hittar en kropp längre fram, så kan man identifiera hennes kropp med DNA. Du är ju IT-forensiker, så vad gjorde du med datorn? Datorn fick vi in hit och den gjorde vi en teknisk undersökning av. Och jag skruvade ur hårddisken, speglade den och undersökte vad det fanns för material på den. Det som var intressant var att hon verkade ha varit aktiv på en datingsida och chattat en hel del med en mängd olika personer. Jag tittade ju på det som var närmast tidpunkten för hennes försvinnande på fredagen där då. Och det var en man där som kallas för Karl som vi tycker är väldigt intressant. Därför att de hade i chatten bestämt att träffas på den dagen. Har du kunnat lista ut vem det är? Det hoppas jag att vi har information här i den här listan jag har fått. För du lyckades ta fram IP-adresserna? Ja, i den här chatten så finns IP-adressen från den dator som Carla använt när han har chattat med Maria. Har ni kontrollerat Marias mobiltelefon? Vi har inte hittat Marias mobiltelefon. Men däremot så hennes abonnemang då, så får akuten hjälp till att titta på vilka kontakter hon har haft sista tiden. Jag har fått uppdrag att ta fram Marias samtalslista. Utifrån telefonnumren då så tittar vi på personerna och vilka adresser de är hemma på och om de finns med i våra register sen förut. Ja, för ni bedriver också inre spaning. Vad är det för något? Inre spaning, då tittar vi om vi har brottslighet som kan passa in med just det här ärendet och om de finns med på annat sätt. Vad har vi nu? Jo, vi har fått resultatet från IP-spårningen från datorn och chattloggen. Och jag har här en telefonlista ifrån Marias mobiltelefon. Det är då till den absolut sista till Torbjörn. Mm. Klockan 18.58, den ser du här. Just det. Och Torbjörn är en arbetskamrat till Maria. Mm. Och sen är det då Fredrik, boende i Sollentuna.
Det är ju intressant att jämföra de här uppgifterna med ifrån datorn. Och jag såg här att Carl är då uppkopplad ifrån en adress i Sollentuna hos, som tillhör Ingegärd. Sollentuna där också? Ja, det är samma gatuadress och samma, det är samma adress. Vad betyder det? Det betyder att den som har chattat här och utgett sig för att heta Carl har varit uppkopplad på en internetadress i Sollentuna. Och Maria har pratat med en som har registrerat ett abonnemang då, på Fredrik, också i Sollentuna. Och det här behöver inte betyda någonting. Det är onekligen intressant att hon har chattat med någon bestämt träff. Och hon har pratat med en person och det här är samma bostadsadress. Men den sista hon har pratat med innan hon försvann var alltså en arbetskamrat? Ja, Torbjörn här. Och jag kan mycket väl tänka mig att vi behöver prata med flera av de här personerna. Men du, däckspåret nere vid företaget där. Och det här som vi säkrade utanför där entrén. Om de här spåren tillhör Torbjörns bil eller den här Fredriks bil till exempel. Nu bor ju Fredrik i Sollentuna, men vi kanske kan be Sollentuna polisen titta vad han har för däckavtryck. Mm. Ska ut och göra en jämförelse. Ja. Hur ska vi göra det? Ja, i det här läget så får man nog kanske nöja sig med att göra en enklare visuell jämförelse mellan det här fotografiet och det däckmönster som finns på de här fordonen. Mm. Både Fredrik och Torbjörn sticker ut här så att de behöver man nog titta lite extra på. Man behöver ju också tänka på det att man kanske inte vill förhöra de här. Om det nu har skett Maria ett brott så vill vi kanske veta lite mer så att vi inte röjer vad vi vet för de här personerna som ska höras. Ja, Leif, det är mycket spaningsarbete som sker bakom dataskärmarna nu för tiden. Ja, det är det. Men så, visst, men så kallad inre spaning, va? Att man går igenom allt som redan finns skrivet om de personer man är intresserad av. Det är ju en klassiker, va? Det är mycket. Det finns god grund för att göra det. Man börjar det. Minns du när IT-forensikerna gjorde entré i polisutredningar? Ja, just det. Men det ligger ganska långt tillbaka i tiden redan nu. Va? Det är 20 år sedan. Vad tyckte man då inom polisen i början? Ja, men det där vanliga, det var inte så vanligt med datorer. Va? Nej. Och så. Men så när man då inser det här, det är ju en fenomenal källa till att säkra elektroniska spår. Va? Faktiskt. Och de är svåra att radera de där apparaterna. I och med att även om du håller på att radera och sådär så spars du det och sen så skrivs det över och sådär. Men det gör ju att du ganska långt fram kan hitta fragment av meddelanden och sådär. Ja, det där kan användas som bevis längre fram. Och det är faktiskt så att nästa vecka så blir det riktigt dramatiskt för kriminalteknikerna. Jag måste vara här då. Enligt hundägaren som har varit här så ska det ligga en kropp i de här påsarna. Är det en hand som sticker fram där? Ja. Och nu ska vi kasta oss över tittarfrågorna. För Leif, antar att du sitter och väntar på det här? Mm. Ja, självklart. Ja. Självklart? Ja, då kör vi. Mm. Vi har en fråga här ifrån Nils Ålund. Finns det prickskyttar inom svensk polis? Ja, det finns det. Alltså som då tillhör organisationen. Mm. Sen finns det säkert en massa poliser som är allmänt sett bra på att skjuta. Men det finns vid insatsstyrkan, den nationella insatsstyrkan, NI. De har ett antal prickskyttar. Och när kallas de in då? Ja, om det är antaget då en gisslansituation. Mm. Och då har man ju ofta en prickskytt med för att se om det blir så pass kritiskt i något läge som man är villig att ta bort gärningsmannen med hjälp av en kula, va? Innan han hittar på någonting. Just i Malmö hade man ett sånt fall som slutade faktiskt med att offret blev dödad.
Och där låg man och siktade ganska länge på den här som sen dödade henne. Men man tryckte aldrig av. Mm. Med facit i hand så kanske man borde ha gjort det. De är ofta, de där är hyggligt bra på att skjuta, de där pojkarna. Alltså. Ja, det får man väl hoppas att de är. Ja, jag jagade med en av dem. Och han jobbade för övrigt vid insatsstyrkan. Och det var ingen fel på hans skytte, kan jag säga. Finns det inga flickor i den där gruppen? Nej, det finns inte det. Men min är du säker på det? Ja, nej, det finns inte. Uh-huh. Men grejen är ju den, och det är konstigt, för tjejer är ofta fenomenalt bra på att skjuta. Mm. Det är märkligt faktiskt. Jag känner ett flertal fruntimmer som är riktigt bra att skjuta. Bättre än nästan alla män. Mm. Det är intressant. Ja, du, vi har en fråga här ifrån Sofia. Vilket brott är vanligast att folk begår utan att de är medvetna om att det är brottsligt? Ja, det är väl på nätet nu, nedladdningar. Va? Ja. Att man laddar ner upphovsrättsligt skyddat material, det kan vara böcker, filmer och sådana saker. Det måste ske tiotusentals sådana varje dygn. Va? Men vet inte folk om det då? Att man inte flera jag undrar om de vet det liksom. Upphovsrätten sträcker sig ju ganska långt. Det kan ju vara så att den omfattar ett citat exempelvis. Ja. Är det något som du till och med sysslar med, eller? Nej, jag har utsatts för intrång hela tiden. Det finns ju folk som har lagt ut mina böcker och så där på nätet. Och ja. Som folk har laddat ner då. Jag är inte så glad i det där liksom. Det har ju faktiskt varit ett betydande ekonomiskt avbräck för musikbranschen. Illegala nedladdningar, och det kommer ju att bli det så småningom för de som skriver böcker och sådär. Mm. Så att det, ja, vi tycker inte det är något kul, för det är ju vår försörjning. Mm. Men det är nog det vanligaste i vår tid. Så det är inte trafikbrott då? Ja, det är klart trafikbrott också, men om vi ska ta lite dignitet på det. Okay. Men visst, vi har säkert tiotusentals trafikbrott varje dygn också. Ja. I hastighetsöverträdelsen naturligtvis. Ja. Vi har säkert en förskräcklig massa skattebedrägerier och sånt där. Mm. Att folk liksom gör avdrag för sånt som de aldrig har lagt ut, och att de råkar glömma bort då i motsvarande grad inkomster som de faktiskt har haft. Här har vi en fråga ifrån Lasse i Stockholm. När ni tar upp cold case i veckans brott, hur ofta tror ni att den riktiga mördaren tittar? En gång på 10. Där kom svaret fort. Ja, jag har faktiskt suttit och räknat på det. Ja, alltså, hur gick det till honom? Det stora bortfallet beror på att mördaren är död. Ja. Och det gäller ungefär 50% av dem. Okay. Och sen nästa steg är att många av dem inte är särskilt... De kommunicerar inte särskilt mycket med sin omgivning. Mm. Återstår en på 10. De tillhör å andra sidan den värsta kategorin. Va? Och de är nyfikna, de vill hålla koll på det här. Va? För att se. Va? De har ju klarat sig så länge nu. Va? Har det kommit fram något nytt som de med fördel kan behöver känna till? Då? De kan inte bli påverkade av det de ser? Jo, visst. Det här används ju också i det syftet. Va? För att skrämma upp folk. Jag kommer ihåg en gök en gång som honom misstänkte vi då. Vi provocerade honom våldsamt. Och ganska listigt faktiskt. Och han går då ut på morgonen för att hämta sin tidning. Och i den så står den här provokationen som vi har lagt ut. Och så slår han upp tidningen och så går han in. Och sen en stund senare ringer han till jobbet och sjukanmäler sig plötsligt. Va? Han såg väldigt pigg ut när han hämtade tidningen. Men sen var det någonting med tidningen där som gjorde att han blev sämre. Och i det läget får man ju då för sig att nu trillar poletten ner. Va? Mm. Men det fallet är fortfarande ouppklarat. Mm. Han höll emot där. Faktiskt. Ja. Här har vi en annan fråga. Hej Leif, jag heter Jasmin. Jag är snart 15 år gammal. Och jag undrar en sak. Är det tillåtet att ha pepparspray liggandes i handväskan när jag är ute ensam? Nej, pepparspray får man inte ha, va? Det får man inte ha i sin handväska. Men nu är hon inte 15 år, så hon är inte straffmyndig. Så vad som kommer att hända då är att man tar pepparsprayen ifrån henne. Va? Och sen händer inget mer. Va? Men i det läget att hon har passerat den här straffmyndighetsgränsen, då har hon ju begått ett brott. Så. Ja, för det är ett brott mot vapenlagen. Ja, just det. Ja. Visst, pepparspray är ingen bra. Va? Det går illa åt ögonen. Mm. Men det är många tjejer som springer omkring med sånt där. Och många håll utomlands är det inga problem, för där är det tillåtet. Jag vet att ett par av mina döttrar, då, den ena var advokat, hon
gick alltid omkring med det där på sig, trots att pappa då betonade det olämpliga. Mm. Om man då inte ska ha pepparspray, det kanske finns annat? Ja, det finns det. Och det tänkte inte jag ge något tips om, men det finns faktiskt en massa sprayer som är mycket värre för ögonen än vad pepparspray är. Aj då. Ja, du har säkert någon sån där parfym i din väska, va? Ja. Ja, prova det på Corning, ska du få se vad som händer. Och det är inte olagligt? Nej, det är inte olagligt. Nej. Så har vi en fråga här ifrån Gun i Piteå. Man pratar ofta om det meningslösa våldet. Men det finns väl inget meningsfullt våld på PK? Ja, alltså det där är en 90-talsterm och den uppkom i samband med att man diskuterade unga som gav sig på varandra och slog varandra sönder och samman. Och såna där, man tyckte att vad man ifrågasatte var motiven för att göra det. Va? Så att det var liksom mera situationsbetingat. Så vad man egentligen for efter var att det var motivlöst i någon slags begriplig mening. Mm. Men tyvärr är det väl så illa att våld ofta har en mening för gärningsmannen. Det kan handla om allt från att stärka sin självkänsla inför kamraterna exempelvis till att ta offers plånbok eller bara ge sig på någon som man har laddat upp så att säga en historiskt betingad aggression mot. Mm. I den meningen väldigt meningsfullt för honom. För oss andra som står runt omkring naturligtvis. Ingenting som vi riktigt förstår eller kan tolerera. Ska man prata om det då? Ja, jag tycker man kunde göra det. För att jag tycker att det är något sånt där till intet förpliktigande och med sanningen ganska illa överensstämmande politiskt korrekt ord. Alltså. Mm. Det är tyvärr så illa att för gärningsmännen så har det här våldet som de utför ofta en mening. Mm. Om du går hemma och funderar på och har någon fråga till Leif, passa då på att skicka in den till oss. Adressen finns på vår hemsida. Mm. En ljus sommarnatt 1994 så fick några poliser i Falun uppdraget att försöka gripa en tungt beväpnad man som redan hade skjutit ihjäl flera personer. Och poliserna har fortfarande starka minnen av den här kvällen. Alla andra kan ju ringa 90 000. Vi var ju så att säga 90 000, så det var ju liksom bara upp till oss att slutföra det här. Va? Det var en lugn kväll, det var veckan efter skolavslutningen. Så att jag tror inte vi hade något jobb på hela kvällen, som var sådär akut. Vi skulle sluta då 2 på natten. Och 21 och så när man nästan började bli lite trött och började längta hem till sängen. Då var det en tjej som var utanför entrén och ville göra en anmälan mot en man då helt enkelt, hennes pojkvän. Så det var det vi höll på med då. När då vakthavarna kom ut ifrån radion och berättade att vi fick avbryta det vi höll på med. För det är minst 5 människor skjutna till döds uppe i stadsparken. Eva får ut i att det är han. Och det var en mansperson som var tillfälligt psykiskt labil. Jag gick ut härifrån för att hämta k-pisten. Det fanns en kvar. Det fanns ingen till dig, Bernt. Nej. Jag tog den sista som fanns kvar. 2 skyddsvästar och så gick jag ner till garaget för att hämta bilen. Jag kände en jättestor oro som dunkade i mitt bröst. Det sägs att det finns 2 ateister i skyttegravarna. Det var väl det jag upplevde just då. Jag bad 3 gånger i garaget. Och efter den sista bönen så då fylldes jag av en frid. En sinnesfrid. Kanske om jag kommer att dö snart så är jag i trygga händer. Alltihopa så himla overkligt. Ja, men vadå? Skjuta någon med automatvapen i Falun och 5 stycken? Nej, det fanns liksom inte bara.
Här borta har vi då Gandhis kiosk. Jag vill tala om för folk då att vi är härifrån för att det är en som har skjutit då folk uppe vid Stadsparken. Och personer på väg ner på stan. Och då träffade jag då en kille som var något överförfriskad. Som säger då, ja, skicka ner på stan så ska vi ta hand om han. Men jag tog upp k-pisten och visade den så här. Och då var det som att de fattade att det här kan nog vara sant. För att det är inte varje natt som civila poliser i Falun åker omkring med en k-pist i bilen. Och skyddsväst på sig. Och skyddsväst på sig. Minsta rörelse, minsta misstänksamma. Vad var det som rörde sig där? Alltså, vi satt och tittade på allting och jag hade ju pistolen i handen så att säga. Jag tänkte så här, komma fram bakom ett trä här nu och sitta på oss, då dör vi. Det var det jag tänkte. Ja. Här träffar jag på då värnpliktiga kollegor, ambulans och militärpersonal. Jag kom ut hit och såg man då flickorna när det låg övertäckta med filtar. Det är fortfarande jobbigt att vara här. Jag trodde inte jag skulle reagera så här. Börjar du lipa? Så är det. Så får det vara. Vi hann väl bara i princip säga det för att nej, vi ska fortsätta. Vi ska ha tag på honom. Vi ska ha tag på den som har gjort det här. Så här nere står ju då en patrull då. Då får vi även veta då att Dragstedt och Tolsten har blivit skjutna här borta. Cyklisten och väktaren. Vi ser ju då, ja det är ju ungefär 400 meter sikt bort till Svärdsjögatan där. Skotten hade varit där uppe. Vi hade fått indikation på att det hade gått ner mot centrum. Om det nu skulle då vara Mattias, så finns ju möjligheten att han går tillbaka. Och då kommer han att passera här. Så det här bedömde vi som att det blir en perfekt plats att stå och observera på. Ett par minuter satt vi i bilen. Sen såg vi att det var en grönklädd person som gick över vägen. Och den här mannen är grönklädd, militära kläder och bär ett gevärsliknande vapen i händerna. Vi sa ingenting, tror jag. Vi bara gled ut ur bilen. När han var borta vid viaduktens andra huvud där ni ser några större buskar där försvann han ju en stund. Sen kom han gåendes på järnvägsspåret i riktning mot oss. Jag hade honom på kornet med k-pisten siktade rätt i huvudet på honom. När han ropade, då vände han omedelbart om från sin fokusering uppåt så och började skjuta. När han gör den här rörelsen, då skjuter jag. Då uppfattade jag att vi hade skott in i våran bil, för jag hörde liksom ett ljud som jag aldrig har hört tidigare och hoppas aldrig att kommer få höra igen. Men jag hinner tänka att vi är beskjutna. Alltså vi har eld in i bilen. Jag blev rädd, gick ner i skyddskyl bakom motorblocket. Och så hinner jag tänka efter ett par sekunder, nej så här går inte att kriga. Så jag går upp igen på samma ställe och då ser jag Mattias Flink liggandes på spåret. Jag visste inte att jag hade träffat överhuvudtaget. Jag har skjutit 6 skott, Olav har skjutit 3 skott och Mattias Flink då, han hade uppenbarligen skjutit 3 skott för det fanns 3 domhylsor borta vid hans AK5 och sen. Men jag hörde inte mina skott eller Olavs skott eller Mattias skott. Bernt står så med sin pistol, jag står så här med k-pisten och vi bara väntar på att någon ska komma fram till oss.
Han var träffad, om du tänker dig, där lårbenet går in i höften, så är det ju som en knota. Så skottet hade gått igenom den knotan, passerat höftben och passerat rakt igenom kroppen. Alltså det är ett sånt precisionsskott som gav maximal mekanisk effekt i den kroppen. Det var därför han blev totalt oförmögen att röra sig överhuvudtaget. Det var jag som tryckte in avtryckaren, men det var Gud som styrde kulan exakt där den gjorde som mest nytta. För hade den passerat mjukdelar här, då hade han kunnat fortsätta verka mot oss. Och han hade över 120 skott kvar på till sin AK5. Och då vet vi inte hur utkomsten hade varit. Det syns ner från vägen. Det har blivit lite större för varje år. Väder och vind gör att det liksom töjer ut sig lite. Ja, det här chockade ju hela Sverige. Vad har du för minnen av den här händelsen? Ja, jag minns det där mycket väl faktiskt. Jag jobbade ju då på Rikspolisstyrelsen. Fick ju reda på det här i stort sett omgående. Det är ju största massmorden i svensk kriminalhistoria. Hur farligt var det här uppdraget för de här poliserna? Ja, mycket farligt naturligtvis. Idag så skulle man ju inte ha skickat ut dem på det här viset. Utan då hade man ju avvaktat med de konsekvenser det hade haft naturligtvis för Flink, gärningsmannen där. Han var ju galen, så att han hade ju säkert utnyttjat den respiten till att skjuta på ytterligare människor. Dessutom har ju en första klassens skytt beväpnad med ett mycket farligt vapen, militär automatkarbin. Ja. Vi hörde ändå en av poliserna här säga att han fick kraft och mod tack vare sin gudstro. Ja. Hur vanligt är det där? Ja, han är ovanlig, Olavi, i den meningen. Men det är väl en alldeles utmärkt förklaring. Nu, om jag ska vara så där lite kameral, så är det ju kulan tar ju här, men det är ju inte där han siktar, va? Men det är precis som han säger, den får ju verkligen maximal verkan utan att döda den han skjuter på. För att Flink, han var ju pigg och konversabel redan inom något dygn. Trots att han har blivit skjuten här. När det gäller fjärrskådare så har du ju avfärdat det som hjälpmedel i polisarbetet. Vad säger du om högre makter? Ja, här är det ju då som man nästan tror på dem. Det kan ju vara andra saker också, jag vet inte. Det är väl alldeles utmärkt om man har den typen av tro i ett sånt här sammanhang. Det är väl aldrig, milt uttryckt, är det aldrig särskilt trevligt att trycka av i avsikt att döda eller allvarligt skada en annan människa. Va? Nej. Oavsett om det är i tjänsten och att i det här fallet väldigt motiverat för att skydda andra medborgare som kanske annars kan dö. Men särskilt roligt är det ju inte. Va? Och då behöver man nog. Kan man då ha den här typen av stöd, så är det väl alldeles utmärkt. Om vi tittar på det då lite ovanifrån här, kartan. Vad var det som hände? Ja, först på morgonen där då, enligt psykiatrikerna, så har han ju hamnat i en akut psykos. Betingad dels av ett våldsamt intag av alkohol under en längre tid. Och dels av att det har gått överstyr med hans flickvän. Så han går till regementet där han jobbar, tar med sig sitt vapen. Och så är ut på stan och så börjar man skjuta de här sjuksköterskorna då, som är på väg hem från något kalas. Det är Stadsparken här. Ja, just det, i Stadsparken i Falun. Det är mitt i stan. Ja. Och fem av dem dör och en blir skadad, har jag för mig. Och när han är klar med det så går han vidare och så skjuter han då ett tidningsbud och en väktare. Här borta. Det är punkten nummer två. Och sen fortsätter han. Och så här dags är ju då drevet i full gång runt omkring honom. Och sen så avbryts det här då genom att han blir skjuten av polisen. Här vid tre. Ja, precis. Sju döda. Och, varför gör han det här? Ja, alltså det, förklaringen är att han är galen, va, i det läget. Och det, på den punkten är psykiatrin ganska eniga.
när det här händer så är han tokig, va? Beroende på de där två skälen jag nämnde. Han kan inte längre viljemässigt styra sina handlingar. Han befinner sig i ett förvirringstillstånd om att Sverige befinner sig i något krigsliknande läge och sådana där saker. Och att han gjorde det här under en psykos ledde till en stor debatt om vad han skulle dömas till för straff. Jo, visst. För att när det sen blir rättegång, va, då gör man ju omtag på den här psykundersökningen. Ja. Och då kommer man fram till att han är frisk. Va. Och då är det ju så, va, att man hamnar i vissa juridiska problem av ganska delikatessartad karaktär. För att om det nu är så att han numera är frisk... Va, han var tokig när det hände och alltså kan han inte dömas till fängelse. Och nu är han frisk så då ska han heller inte dömas till vård. Va? Mm. Och vad ska man ge honom då? Ja, det finns lite andra brott här som vapenbrott och lite sånt där. Va? Ja, typ skyddstillsyn och böter. Va? Och han har mördat 7 människor. Det köper man naturligtvis inte. Va? Nej. Utan då bortser man från den där formaljuridiken och så dömer man honom till livstidsfängelse. Han själv tycker ju att han förtjänar livstidsfängelse. Ja. Det här är säkert en mycket moralisk människa. Vad tycker du då? Var det rätt att döma honom till fängelse? Ja, annars hade vi fått en debatt som hade gått... Den hade ju lett till lagändringar och sådana där saker. Så det var väl väldigt praktiskt. Mm. Nu har han suttit i 19 år. Han har fått ett tidsbestämt straff nu. Ja, 30 år har man förvandlat till. Och enligt frigivningsregeln då, så ska han ut om ett år. Va? Till nästa sommar alltså. Är han redo för det? Ja, det tror jag faktiskt. Jag tror återfallsrisken på just honom är väldigt låg. Han är inte den här typen, utan det är nog så enkelt som de säger att när det här hände så var han tokig. Va? Är vi då? Är samhället redo för att han kommer ut? Ja, det är väl haken snarast. Jag kan ju förstå att de anhöriga tycker att han kan gott sitta där till döddagar. Mm. Och säkert många av dem tycker väl att han skulle ha samma straff som det han utsatte deras anhöriga för. Man skulle ha slagit ihjäl honom. Så att den biten är ju jobbig, va? Och det är väldigt svårt att bortse från deras tankar. Men nu kommer han att släppas ut om ett år. På den punkten är jag ganska övertygad. Mm. Han har fått terapi. Han beskrivs som en mönsterfånge. Ja, det är han. Han är det. För att han är en sån, den där plikttrogen, moralisk, alltså normalt. Va? Just den här morgon så är han inte det. Nej, det ska bli intressant. Jag tror inte att vi ska... Han står inte överst på listan över sannolika återfall. Inte. Mm. Du Leif, vi tar ett tvärtkast här och byter ämne. Mm. Vi har fått in massor med tips efter vårt inslag om kostölden i Sörmland. Då 69 djur försvann strax före jul. Och ni tittare, ni har skickat in en massa teorier. Så frågan är, Leif, har du fastnat för någon speciell? Ja, alltså det här är första kostölden i min karriär. Ja. Ett av de mest intressanta fall jag varit på. Jag håller ju mest på med spaningsmord och sånt där. Men jag har ju fått mycket tips av typen, har du tänkt på och så vidare. Och med risk för att låta lite manlig så har jag ju det, va? Jag vet inte om du har tänkt på det där med utomjordingar som Nej, jag har fått tips om. Det har jag inte brytt mig om. Just Nej. Det har jag slarvat med. Men sen har jag också fått en del konkreta tips. Ja. Men jag tänker, det är några också som har skrivit det här om DNA-spår. Om man inte kan se avelstjuren till exempel, kan man spåra korna med hjälp av den? De här har mycket blandat ursprung, precis som folk på landet ofta har. Så att utan jag tror de här ligger i fryspåsar om du frågar mig. Okay. Och hitta dem den vägen är inte meningsfullt, för att den biten är inte utredningsbar så att säga. Men det finns annat som är, och det har kommit in en del konkreta tips faktiskt som handlar om själva händelsen som jag med stort intresse har tittat på. Sen har jag då försökt kartlägga rent allmänt omständigheterna och sånt där runt det här. Och förra veckan så gav det också polisen några spaningsuppslag om att titta på de lokala slakterierna, men framförallt också titta på mobiltrafiken. Mm. Ja. Ja, då blev de ju mycket förnärmade. Va? Polisen i Katrineholm, de har inte gett så jättemycket för professorns förslag. Nej, det är dumt. Vid nästan inget tillfälle så är det första läget vid stöldbrott att kolla någon mobiltrafik av flera orsaker. För det första krävs det tingsrättsbeslut att få göra det. Man ska gå till tingsrätten. Det behövs att med väldigt stora kostnader. Det ska vara proportionellt och helst ska man veta vad man letar efter. Ja, det är så enkelt så att det är inget av det där
säger stämmer. Det finns inga hinder mot att det här är en grov stöld. Va? Men det är ändå, man måste gå till tingsrätten för att få ett beslut för att få hämta telefonlistor. Det är ett så kallat tvångsmedel att göra en masstämning, men de juridiska förutsättningarna är uppfyllda i och med att brottet grov stöld, det ligger mellan 6 månader och 6 år, så att det är ingen hake där. Men det är också väldigt dyrt, säger nej, polisen. Nej, det är bara trams. Det kostar i det här fallet att tömma masten den där natten kostar ju typ i storleksordningen några tusenlappar. Men det får man väl ta från innebandyanslaget då. Eller kanske spara lite på någon konferens för personalvårdande. Att gå till tingsrätten i början av en utredning när man inte har tydliga misstänkta då? Det låter ju inte som att polisen tycker att det är det första man gör. Tydliga misstänkta. Du har ju en krets här utav att tänka på. Det här är ett insiderbrott. Mm. Och det ger en begränsad krets. De har mobiltelefoner. Det här är en mycket omfattande historia. Tacka fader Ulingen för att de här telefonerna används den där natten. Det kan ju vara vägledande. Det kan generera. Det här är ett mycket vanligt spaningshjälpmedel när man utreder grova brott. Jag har ju varit med och skrivit den här. Det är den så kallade mordbibeln. Mm. Till skillnad från den som gav Olav i Blomfjord tröst, nämligen polisbibeln. Men i den här mordbibeln där så, som riktar sig till sådana som utreder spaningsmord. Det innehåller en manual för hur man gör i sådana där ärenden när man ska spana. Och den är i stora delar tillämplig även på den här kostölden. Ja. Så jag får rekommendera den då till Katrineholmspolisen. Och det är så praktiskt att de kan gå in på sin egen dator och plocka fram ett ex av den. Om de gör en mobilmasttömning, jag menar, du bor ju faktiskt i den där trakten. Tänk om det är bara ditt nummer de får napp på. Ja, visst. Det tror jag ju inte. Va? För att vi talar om att göra det nattetid i en avkrok av Sörmland mitt i veckan. Mm. Då det faktiskt inte är så mycket mobiltrafik. Dessutom att stämma av mot personer och telefoner som redan är kända. Va? Så att, jag tror inte svårighetsgraden är så där påtaglig, men det är bara ett exempel på åtgärder som man med fördel kan göra. Sen har jag en lång lista på andra saker som man kan göra och borde ha gjort, men som man inte har gjort. Va? Och för att retas ytterligare med dem så kan jag säga så här då. Jag är ju pensionär, va? Men om jag hade fått det där ärendet och varit polis, va? Så hade det varit uppklarat så här dags. Du är lite sugen på att hugga i. Nej, det är jag inte. Jag är inte minsta sugen. Men jag är förvånad över att inte de känner det suget. Va? Mm. Det är ett fantastiskt ärende. Sveriges historiskt sett största kostöld. Det är ju häftansveckan. Jag förstår. Alla ungar som jobbar på polisen i Katrineholm, de här yngre förmågorna, de är ju eld och låge. Och så sitter de här trötta gamla butellkorkarna. Jag tror att din poäng har gått fram nu, Leif. Ja, du kan prata om det här hur länge som helst. Ja, nu är det faktiskt snart slut. Och när vi är tillbaka nästa vecka, då ska det handla om något så ovanligt faktiskt som ett cold case som klaras upp. Dubbelmordet i Högdalen i Stockholm. Sannolikt så har den som knuffas suttit på bänken här, rusat fram och knuffat honom när tåget kommer som vi ser nu med full fart in. Vi är panik så. Jag kommer hem och så han är skadad på golvet. Är han vaken och kom? Nej, han är inte vaken. Han är död. Ja, två mord på olika platser. Hur hängde de här ihop? Det kan vi berätta nästa vecka. Ta det lugnt till dess så ses vi då. Hej så länge. Strax prisbelönt israelisk dokumentär om de militärjurister som fick stå till svars för ett rättssystem man skapat för palestinierna på Västbanken och Gaza.